Ja, god morgon. Den här dagen fortsätter samma som föregående dag ungefär. Tänkte jag skulle ha den här. Och då vill jag inte ha den full med vatten, tack. Vi har ju en gammal kökssoffa som står här nämligen. Som ni säkert har sett i några videos. Och frugan tömde ut allt som vi hade sparat här i igår. Varför vi har sparat det här, det vet jag inte, men... Det är frugan som sparar alla glasslådor och skit. Men det här låg i, har legat i som vi fick kökssoffan för 20 år sedan någonting. Så... Om ni bara visste hur det känns skönt att slänga grejer. Helt underbart. Helt underbart. Nu ska vi kolla de här. För de här, så länge de är hela de här, så sparar jag faktiskt dem. Så länge, för de brukar lossna i benen där liksom. Rosta sönder. Men jag tycker så länge de inte är sönderrostade så behåller vi dem. Jag har slängt massa sådana här. Det är ju från växthustiden när jag flyttade hit. Så jag vet inte. Har ett gäng kvar. Som håller upp buskar och sådär. Och varför det halsbandet låg där, det vet jag inte. Men du ser det, så länge de är hela så sparar jag dem. De där. Så länge inte benen har rostat av där nere så sparar jag dem. Men de står ju ute året om så att... Nej, nej, nej. Ja, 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 ja. Klaga, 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 klaga. Ja, jag la dem i en plastback så man bara kan hälla ut dem. Så man slipper att bära dem. Alla får en gång. Nu står du mitt i vägen där alltså. Handskar hade varit bra faktiskt. Det hade varit jättebra, känner jag. Och det har vi ju i bilen sedan igår här. Där ligger min fina kasse jag hittade igår. Så jag hittade upp en sån här. Man kan ha lite papper, för det behövs ibland. Ja. Det här har legat här ett tag så. Det här är mer sådana här. Jag har ganska många sådana här. Kan man ju klippa gräs där om man har fått det. Men det är någon som har lagt massa grenar ovanpå. Jag fattar inte det. De här har jag lagt här så de tar jag på mig. De här stuprarna har jag sparat typ i 20 år. Så jag lägger och slänger dem nu. Jag hoppas inte har något emot POV och med, för att det är lättare så. Kan jag slå två flugor i en smäll, få gjort någonting hemma och samtidigt filma lite. Och idag är det inget grillväder direkt, kan jag inte säga. Det är första gången jag har sett ett rådjur på våran tomt. Vad blir den av? Ja, den kanske. Den här laxen, ja. Inte. Är det som den sprungit? Är det så sprang den vidare va? Ja. Eller så ligger den halshuggen från den här vajen som är där. Ja, precis. Det var ju rådjursadel och grillas här. Ja. Som ingen kan ta bort. Tur du hittar ställen att klaga på. Den tar man ju sen när man sågar.
Och det hade skulle gjort för flera månader sedan. Ja. Den kanske har flyttat hemifrån. Mm. Man får kolla så det inte är massa djur på. Jo, det var ett djur. Ja. Det börjar se bättre ut. Jag tror inte vi får plats med allt på en... Jag tror inte vi får plats med allt på en vända faktiskt. Och det ser där under en sån... Den har gått sönder. Den får ju åka i bingen. Den är säkert sönder den också. Men kan jag försöka med det? Nej, det är bättre att köra två gånger. Det är redan... Det plasttaket gick det inte att använda? Eller? Nej, det slänger vi nu. Nu har jag sparat i 20 år också. Ja, men det är ju redan poröst och går sönder bara. Det är bättre att köpa nytt. Det är ju över sedan de byggde de här carportarna där borta. Eller någonting, jag vet inte. Men, eller växthuset eller något. Men det har legat här ute nu i hur många år. Ja, det här är semester. Semester. Jag har riktigt roligt på semestern just nu. Men det här måste göras också. Man kan inte bara ha roligt hela tiden. Det är liksom... Jag måste bli av med den här skiten. Någon gång. Det var lite hjälp av Mattias också. Slänga skiten. Jag kom på var jag la dem. I elbilen. Jag ställde in grejerna där så la de elbilen. Men det går bra för dem. Ja, jag kan ta dem här. Ja, det går bra. Det är vinterhandskar, men. Eller ingenting? Nej, jag tänkte först om mina egna fingervantar. Fingervantar? Sådana vinterhandskar menar du när man åker pulka? Nej, bara tunna. Jaha. Spill choklad på axeln. Choklad? Ja. Är det ens möjligt? Jag vet inte. Har du stått från sidan och ätit då, eller? Jag har flygit den med chokladbit när man har duggat. Och lagt sig på axeln och inte ramlat av oss med. Ja, det var ett underligt ställe. Tvungen att käka upp de här chokladbitarna. Tungen och tungen? Ja. Slipper han tänka på att de finns. Ja. Mycket folk vid återvinningscentralen alltså. Puh, helt sanslöst. Jag skulle få tag på skiten, men jag får inte tag på det. Så ja. De allihopa? Ja, alltihopa. Alltihopa.
Nu ska vi se hur det blev då. Jag vet inte, ni kanske såg det, men... Det är lite regnigt just nu. Men det är inte så farligt. Kolla här vad bra det blev när man fick bort den skiten. Jag bara klippa gräset där med. Och alla små träd som har vuxit upp. Åh! Här regnar det inte. Under tak. Här är vår andra carport som ni säkert har sett någon gång. Alltså. Fortfarande efter alla dess år är inte hålet lagat. Och där är den enda veden som vi har till denna vinter som kommer. För att jag har varit lat och inte sågat färdigt veden. Och taket är inte så fint där heller som ni ser. Men just för tillfället så är det bara släpet som ska stå här. Men nu är det kopplat till bilen fortfarande. Just det, jag skulle klara kolla hennes moped också för den går inte att gasa med. Ja. Det är en liten trist sommar här faktiskt. Men vi får hoppas få förbättring de nästkommande 3 veckorna som man är ledig. Nu har det bara varit att slänga grejer här i 2 dagar, men det är på grund av att ja, vi är tvungna att göra det för att bli av med grejerna här. Så. En takplåt. Och varför står de tofflorna? Jo, för att hon plockar de här invasiva växterna. Ni ser, här står mer grejer att slänga. Kolla här. Ser ni? Han har byggt sitt lilla bord där. Det är faktiskt den tredje korsbilden jag ser idag. Och en gång jag kom in i den här carporten för några år sedan så hade han byggt från där. Rakt så i mitten här var ett stort. Och så satt en stor fet spindel mitt i där. I hate spindlar. Jag är inte emot djur, men spindlar är kryper med sina ben och 8 ögon. De är så äckliga tycker jag, spindlar. De är säkert bra nyttodjur. Men om man ser 3 korsbindlar på en dag. Det känns som att det är 3 för mycket. Ja. Det blir ingen grillning idag tror jag inte. Nej, det blir ingen grillning idag. Jag tror det är bättre att vi går in igen. Innan vi blir blöta. Att kameran här blir blöt, det gör inte så mycket. Men mikrofonen tål inte fukten tror jag. Men jag hinner ta några blåbär innan. Det är bra att de får lite vatten så de växer. Faktiskt. Jag har redan ätit blåbär idag, men kan ta några till. Faktiskt. Nu blåser det lite. Så goda. Det är som är positivt med det här amerikanska blåbär att man behöver gå ut i skogen. Man plockar den direkt i sin trädgård. Jag gillar inte att vara ute i skogen nämligen. Speciellt inte med fästingar och annat mysigt som tillbringar sin tid med att vänta på oss. För att kunna äta våra, suga ut vårt blod. Däremot så är fästingar inte så intresserade av trädgårdstomter. Faktiskt. Däremot är andra djur väldigt intresserade av trädgårdstomter. Som de här till exempel.
De äter upp allting i sin väg. Ni ser den här grenen här. Bara dignar av blåbär. Det är lite svårplockade, de är väl långt ifrån. Oh. Men. Ja. Spännande, spännande begivelse att se när jag plockar blåbär och äter dem. Ja, och jag backar in hela ekipaget här. Så att imorgon ska jag nog ha den igen, fast inte släpkärran. Jag ska ha bilen bara. Ja, jag ber om ursäkt, det är lite vindbrus nu. Det finns mer grejer att slänga här i det här huset än vad man kan tro. Men det är så här. Kanske inte låter så mycket. Jag satte på den där muffgrejen för när jag gick ut och blåste ingenting. Eller jag tittade ut och blåste ingenting. Och det enda problemet med den här lilla micken jag har, det är att sätta på den vindmuffen, för den är så fruktansvärt. Den är lite krånglig att få. Så vi går in istället. Tror jag, för jag ska sätta mig och redigera nu, så jag kommer att avsluta den här videon nu, så jag vet inte hur den blev. Det blir samma som i förra vloggen, antar jag. Hallå! Hej, Nalis! Nalisar! Ja, tut tut, kan jag få komma in? Varför ska du alltid blockera så att du kommer in? Fick hon en regndropp i ögat, eller vad hände? Ja. Stuvade pastaskruva. Mm. Eller för stuvade makaroner. Mm. Ja, vi syns nästa gång. Ha det så bra. Varje sekund i chansen är allt. Och tjingling badring. Hej då.